sitter Pelle på plats här och ska kolla på Karin. När hon och härs och tvärs spelar mot Sollentuna. Och här kommer hon och säger... Välkommen dagen, video handlar om Tumba Sollentuna. Hej, ingen med er. Förbereder sig inför avkast. Och Pelle avslutar dagens video. Glöm inte prenumerera, likea och kommentera. Vi ses imorgon.